Det fina hästar i dagens dubbel 1, Robin. Bert Johansson Memorial, 200 000 väntar vinnaren. Presentationen pågår för fullt just nu, så att vi har lite tid att breda ut oss kring uppvärmningarna. Mm. Vill att ni ska få kika på USA-importen Cruzado de la Noche och som han rör sig på ovalen inför den här årsdebuten. Det var rätt hyggliga farter ändå på upploppsrakan. Intrycket är ju bländande alltså. Det är medeldistans för den här USA-hästen, men han var bara 0,3 ifrån världsrekordet över medeldistans under fjolåret, så han klarade det här med 2140 meter. Den här var riktigt fin i uppvärmningen idag. 4 Digital Archive tillsammans med skötaren kördes till lite ytterligare. Det var ett helt klart mer smakande intryck på 4 Digital Archive. Jag har hört tidigare under veckan att formen har varit ett frågetecken värmningsmässigt. Hittar jag i alla fall ingenting som tyder på det. Här har ni 8 Zenith Brick som, ja, de här får ni just de bilderna. Hästen reagerade kraftigt på någonting ute i publikplats här. Jag vet inte om det var någon slags segerceremoni som gjorde att hästen reagerade. I övrigt, fint intryck på 8 Zenith Brick. Här har ni Daniel Redén, en maktfaktor i svensk travsport. Han har 2 hästar i det här första dagens dubbelloppet. Han har tidigare vunnit 2 V75-lopp, framförallt med Propulsion som vann den tredje avdelningen. Ja, vad tyckte du om Propulsion egentligen, Daniel? Han var jättefin. Jag bara kollade om Cruzado gick barfota. Han var gjorde han det? Såg så ut. Man ryckte skydd och allting. Det är ju en fruktansvärd häst där. Men han gick... Vad frågade du förresten? Ja, vad tyckte du om Propulsion? Ja, men jättefin. Fantastisk. Träningen har varit topp sedan han kom hem från Frankrike. Och han såg fin ut, stark. Det var väl det som han behövde det här loppet nu då, för att ta sig framåt ytterligare. Alltså, du är rädd för Cruzado de la Noche i det här loppet? Ja, absolut. Han slog Tobin utvändigt förra året, så det är klart att man alltid är rädd för en sån häst. Och han har ju bara gjort bra lopp sedan han kom till Sverige, så det är, såna är man alltid rädd för. Verkligen. Det är Cruzado de la Noches årsdebut här idag. Tobin Kronos har gjort ett lopp tidigare i år. Han vann sin årsdebut på Solvalla. Vilken feeling har du nu med nummer 5, Tobin Kronos? Ja, men jag har bra feeling. Han kändes fin i värmningen och allting verkar bra än så länge. Och ja, vi får väl hoppas att han får ett bra lopp i alla fall. Vad utmärker den här hästen, tycker du, Daniel? Vad utmärker den här femåringen? Ja, men han har enormt löphuvud, det måste jag säga. För hemma i träningen och sådär så tycker man inte att det är så märkvärdigt. Han har hög puls och han får kämpa. Men, och sen hans steglängd, alltså han lägger så otroligt mycket mark. Varje steg är som 20 meter när han springer, och han vinner mycket på det. 8 Inveinsund som Erik Adielsson kör. Nu är han tillbaka efter 2 starter i Paris. Vad tror du med honom? Ja, men han har gjort otroligt bra där nere och bara utvecklas mer och mer. Får han sitt lopp och det blir tempo, då är det ingen i hela världen som går säker. För han har en hemsk speed och kan springa hur fort som helst till slut om han har en bra dag. Så man vet aldrig, men ja, det är väl Tobin fördel idag. Vi får se. Tack så mycket, Daniel. Tack. Nu gör vi som så att vi riktar in oss mot V75-ans 6:e avdelning, för det är högst intressant, Marcus, det här. Ja, det kan man ju säga. Det är ett litet fält på 8 hästar, men det är 5 riktiga topphästar och 3 av dem är ju hästar som kan till och med vara med i Elitloppet, så det här är ju ett kanonlopp. Bert Johanssons Memorial handlar om idel 5-åriga hästar och flerfaldiga miljonärer. Det är Tobin Kronos som är den klara favoriten. Vad kan Cruzado de la Noche göra mot Redéns dubbla stjärnor? Ja, det beror lite grann på vad Stefan Melander har satt hästen i förordning i årsdebuten. För som Redén sa alldeles nyss, Cruzado de la Noche slog ju Tobin Kronos utvändigt om ledaren i ett stort lopp i Sundsvall förra sommaren. Det här är ju 3 topphästar och det är dagsform och positionen kommer att avgöra. Och så här i början av året så är det faktiskt lite svårt att säga vem av dem som slår den andra. Det är fördel Tobin Kronos på läget, absolut. Men rent hästmässigt så är de här 3 väldigt jämna. Var det någon som stack ut när du tittade på värmningsbilder och provstartsbilder? Nej, jag tycker att både 5 Tobin Kronos och 7 Cruzado de la Noche och 8 Inveinsund ser jättebra ut alla 3. 30 sekunder kvar till det start. Dagens dubbel 1 och V75-6. 2 korta saker inför att startbilen ska sättas i rörelse. 1, Micke, det finns en historia om snabba öppningar i loppet. Ja, förra året då körde de ju stenhårt. 16,5 första 500. Det var al dente. Det var Michelangelo
Ås och det var den tredje var Volsted. Och sen vann Daily Lovin och Daniel Redén såklart. Givetvis. Och det finns en potentiell början på loppet som skulle kunna öppna upp det ordentligt, Sandra. Ja, det är ju om nummer tre, Cupido Sisu med Tommy Happio, kommer till ledningen. För det låter lite så här smålurigt att de är inne på att kunna försvara spets om de kommer dit och svara ut favoriten. 200 000 väntar vinnaren vid mållinjen. Och någon spetsstrid kanske vi inte får se med tre Cupido Sisu. Alltså ställer han sig. Han tog några galoppsteg där ut ur svängen. Men ja, han får ingen bra start och inte med i någon spetskörning. Då blir det nummer fyra, Camelot Sisu, stallkamraten istället från stall Petri Salmela som smäller iväg till täten tillsammans med Ulf Olsson. Först i andra spår har vi nummer fyra, Tobin Kronos. Lugn inledning för hästarna med spår 7-8, 7 Cruzado Della Noche och 8 Inveinsund. Ulf Olsson i tätposition. Han har vunnit det här loppet en gång tidigare. Då vann han med just Petri Salmelas Beer Summit. Nu släpper han ledningen med fyra Camelot Sisu till nummer fyra Tobin Kronos. Framförst i andra spår kommer Tommy Happio. Titta här, Tobin Kronos får lite besök av nummer tre Cupido Sisu som kör till lite grann i alla fall. Vi fick lite action i det här loppet när fyra Tobin Kronos har nått tätpositionen. Och så väntar vi såklart på giganterna nerifrån kön. Vem av dem som tar det första initiativet? Sju Cruzado Della Noche som tredje häst i andra spår. Per Linderoth som kör i stall. Korans rödgula färger. Men det handlar om årsdebut och vi får ännu inget initiativ från Sju Cruzado Della Noche. Där bakom oss slutar stallkamraten till Tobin Kronos. Nummer åtta Inveinsund. Kilometern efter kilometertiden är 1.14 för nummer 5 Tobin Kronos som utmanade den oerhört kapabla stjärnan Ridley Express i slutet av fjolåret då på fransk mark. Men nu är det 5 Tobin Kronos som leder där framme. Glenn Strömberg ägde nummer 5 Tobin Kronos i täten med 3 Cupido Sisu på utsidan. Fortsatt ingen attack från vare sig 7 Cruzado Della Noche eller nummer 8 Inveinsund. Kihlström slänger en lång blick och tittar efter dem. Nu är de ändå på gång. 6 Copymade drar med sig 7 Cruzado Della Noche. Copymade går tillbaka och Cruzado Della Noche får gå först i tredje spår. Drar med sig nummer 8 Inveinsund tillsammans med Erik Adelsson, men de har ju väldigt långt fram till nummer 5 Tobin Kronos som har fått bestämma tempot där framme. Nu kör Kihlström lite grann genom den sista kurvan för att grilla dem när de är ute i spåren. 4 Camelot Sisu har fått fritt fram då 3 Cupido Sisu är trött. Det är 5 Tobin Kronos som är jagad av 7 Cruzado Della Noche och 8 Inveinsund, men det är fortsatt nummer 5 Tobin Kronos som har greppet om det hela. 7 Cruzado Della Noche avslutar bra, men det blir seger och vi kan hälsa grattis till Glenn Strömberg för hans Tobin Kronos vinner. En 11 sista 1000 travade han från ledningen. Hur snabbt är det? Det är väldigt snabbt med tanke på att banan inte verkar vara så självspringande idag faktiskt. Sandra, hur nära var det att favoriten var borta ur loppet efter 150 meter? Ja, det såg ut att vara bra nära galopp där alltså. Där fick Gurjan hålla i honom ordentligt. Om man krokade ihop eller man bröt ner, men han tappade i alla fall travet. Lite längre var de 250 meter kanske. Men 5 Tobin Kronos. Delägde alltså utav Glenn Strömberg, tränad av Daniel Redén som tar sin tredje seger. Örjan Kihlström detsamma. Favoriten vinner dagens dubblett V75-6. Många har fortfarande chansen till alla rätt på V75. Favoriten i V75-6. Kolla noga nu när ett Cabanos bryter ut. Det blir ett litet störningsmoment där för Örjan Kihlström som får plocka upp sin häst där. Men det var inte så nära. Vi förstorade upp det lite grann. Mm. Det händer när man jobbar med TV. Per har väl aldrig överdrivit. Och inte du heller. 1-81 vinner oddset på Tobin Kronos, 7 Cruzado Della Noche, 2-8 Inveinsund, 3 i en jättesnabb avslutning. 12,5 tiden, vilket är 2/10 snabbare än Propulsion. Ja, det var som gick 12,7. 4 257 kronor är V75.